På Grevlundagården i Skåne utförs just nu en studie av Sveriges lantbruksuniversitet i samarbete med Agria, där rörelserna hos hästar som rids med och utan skor jämförs. Ja, här inne i ridhuset har professor Lars Roepstorff och hans team monterat upp ett motion capture-system. Men hur genomförs egentligen studien i praktiken? Idag gör vi då den delen av försöket som vi kallar datainsamling. Det vill säga vi har ett höghastighetsvideosystem, rörelseanalyssystem, som kan mäta de här reflekterande bollarna som vi ser på hästarna med millimeterprecision inom en stor volym på 10x20x3 meter. Och där kan vi då placera hästen eller låta hästen hoppa ett hinder. Och det vi gör idag, det är ju att hoppa hästarna med och utan skor för att försöka mäta skillnaden i hästens rörelsemönster generellt, stegfrekvenser, hur den hoppar och så vidare. Men vi hoppas ju också kunna titta på detaljer i hovens rörelse, till exempel hur hoven vidgar sig över trakterna då, som vi ju känner till är en viktig del av stötdämpning och som vi tror påverkas av skorna. Och det ska vi försöka bevisa nu under de här omständigheterna. Om man tittar på det vi gör idag lite mer i detalj, så börjar vi med att titta på hästarna på trav, på rakt spår och på böjt spår, höger vänster varv. Samma sak i galopp. Och sedan så börjar vi hoppa och gör i princip en framhoppning, kan man säga. Man börjar på ett litet hinder, höjer koppelräck, oxer, upp till den hästens kapacitet, så att man får en bra allmän bild utav det. Och då har vi möjlighet att följa hästen, som sagt var, allt ifrån detaljer i hovisättningen till hela kroppens rörelse i de här olika momenten. När man får lov att göra såna här studier som vi håller på med nu, så har man självklart hypoteser. Samtidigt så tycker jag det är viktigt att säga att när man går in i det här så gör man det väldigt förutsättningslöst. Och det roliga med forskning, det är ju egentligen att när man upptäcker saker som man inte ens hade förväntat sig. Men det är klart att det vi förväntar oss och hoppas att vi ser, det är ju att vi kan se skillnad och se vilken skillnad det är på en häst som arbetar med respektive utan skor. Jo, det vi gör här uppe, det är ju att vi sätter på markörer på hästarna. 38 stycken totalt per häst. Och de här markörerna, de sätter vi på specifika ställen, anatomiska punkter, som gör att vi ska ha referenser för de olika mätvärden man sedan får. Och de här markörerna, det är små sfäriska kulor som reflekterar tillbaka ljuset från kamerorna, helt enkelt. Så nu ser vi nästa steg i analysprocessen. När kamerorna har registrerat var de här kulorna befinner sig, de här reflekterande markörerna befinner sig, så får vi upp det på, som en bild på datorn, då har den positionen. Baserat på den positionen så kan vi naturligtvis sätta ihop det här till ben, till leder och till olika delar helt enkelt utav hästens kropp. Och på det sättet så kan vi driva en hel mekanisk, en CAD-modell utav hästen, kan vi säga, som vi kan driva med den här rörelseanalysen ifrån markörerna. Och på det sättet så får vi väldigt detaljerad information om hur leder rör sig, böjer sig och roterar i olika riktningar och naturligtvis positioner då. Så att det är inte bara grundläggande saker som steglängder eller någonting sånt, utan det är en väldigt detaljerad information om hur hästen rör sig här. Vi ser också var hindret befinner sig exakt, så att vi kan tala om exakt hur språngkurvan ser ut. Så att det blir nästan en oändlig mängd med data som man kan ta ut, användbar data. Så att det är väldigt viktigt att man har ställer frågeställningar, för annars så blir det som ett fiskafänge överallt. Därför så har vi också ägnat väldigt mycket tid åt att planera och tänka igenom vilka specifika frågeställningar vi vill ha svar på. En enskild studie kan aldrig ge alla svar.
Men vi på Agria och SLU hoppas att det här ska bidra med en första pusselbit som leder till ny kunskap, fler frågor, fortsatt forskning och i längden sundare hästar.